Hej, jag blir ofta tillfrågad eller karaktärsmördad angående hur jag som invandrare kan vara emot invandring. Men det är jag inte. Det som jag är emot och det jag har försökt förklara i ungefär 7 års tid nu på den här YouTube-kanalen är det specifika sättet som Sverige har genomfört sin galna migrationspolitik på. Det här ändamålet i praktiken har varit att förinta den svenska modellen och den svenska välfärdsstaten, vilket är mycket osvenskt. Jag som invandrare är mycket kritisk till den giftiga ideologiska häxbrygden där man kombinerar massinvandring med postkolonialism, kulturrelativism och hetsar mot vita människor samtidigt som man bygger apartheidområden dit man slussar alla utlänningar. Och sen inbillar man folk att sjuklöverns migrationspolitik som har byggt fram dessa utanförskap bara är vita cismens fel. Inte specifika partiers eller den specifika politikens fel. Jag som invandrare är emot öppna gränser som undergräver fackförbund och arbetares rättigheter. Bara så att en privilegierad elit på Södermalm kan få känna mysiga känslor i magen. Och ungefär fram till 90-talet så höll LO och Socialdemokraterna och den svenska arbetarrörelsen med mig i detta. Men sen vet jag inte vad som hände. Man kanske sålde ut sig till Bilderberggruppen. Jag har ingen aning. Jag som invandrare och medborgare i Sverige vill inte ha en överbefolkningspolitik som sätter sådan press på infrastrukturen att Fredrik Reinfeldt sprutar i brallorna. Med urholkandet av offentliga instanser som endast kan lösas med fler privatiseringar och fler avregleringar till nyliberal standard och med bekostnaden på vanligt folk. Det här ser jag inte hur varken svenskar eller invandrare gynnas av. Men det sorgliga är ju att när man har försökt nyansera frågan om befolkningspolitik de senaste åren har det varit väldigt lätt att stämplas som extrem. Jag är uppenbarligen inte emot invandring som ett koncept, som en idé. För då vore jag ju en hycklare. Självklart. Men att som invandrare och svensk medborgare vill jag ha det bästa tänkbara landet för alla inom nationens gränser. Där finns det inget hyckleri i. Snarare är det din plikt som en Sverigevänlig medborgare. Invandrare gynnas inte av att man daltar med kriminella. Och där har vi sett fruktansvärda orättvisor som arbetarklassinvandrare tvingas stå ut med. När de försöker driva sina mysiga små butiker så får de stå ut med kriminella som vänstern och moderaterna inte vill straffa tillräckligt. Och med tiden blir man ganska sur på både vänster och höger. Därav är det självklart att man som invandrare blir ganska starkt kritisk till ett etablissemang som inte skiljer på invandrare som gör rätt för sig och de som vill rasera landet inifrån. Våldtäktsmän, gängkriminella, islamister och så vidare. Varför är de fortfarande kvar här? Varför är människorna som många av oss flyr ifrån fortfarande kvar här? Hur är det möjligt för en person i Mellanöstern att fly från Islamiska staten, komma till Europa och sen stöta på sin förövare mitt på öppna gatan? Där finns det någonting som har gått fruktansvärt fel i etablissemangets relativistiska moralkarta. Majoriteten av invandrare är som jag. Vi älskar Sverige, vi älskar lag och ordning och vi vill ha ett land där det lönar sig att göra rätt för sig. Ett land som vi alla kan vara stolta över. Ett land där vi kan lära oss av misstagen som gjordes i många av våras hemländer istället för att upprepa dessa. Jag har större problem med batikdraperade svenskar än vad jag har med invandrare som människor. Sistnämnda känner jag för. Förstnämnda hatar jag bara lika mycket som de redan hatar mig. Egohumanisterna som utgör PK-eliten, eller vad som är känt som den vänsterliberala medelklassen, tog hit sådana som mig för att använda oss som husdjur. Inte för att de ger blanka fan i hur svartskallar som jag upplever landet. Detta gör godhetsvänstern väldigt tydligt när de skriker nej ut så fort jag säger något de inte håller med om.
All politik handlar om att göra det bästa man kan med tillgängliga resurser. Att kritisera en migrationspolitik som inte fungerar är som att kritisera en sjukvårdspolitik som inte fungerar. Det betyder inte att man hatar sjuka patienter. Det betyder bara att man ser strukturella defekter i systemet som politikerna har satt upp. Och det är defekter som påverkar alla dåligt i slutändan. Skattebetalare såväl som flyktingar. Ingen gynnas av en livstid i ett getto. Att inte kunna skilja på system och individ får dig bara att framstå som en idiot som inte har förtjänat sin rösträtt. Det gör dig inte till en god humanist vars moraliska kompass alla andra är avundsjuka på. Så ha det i åtanke innan du dömer mig, snälla, gode, vänsterliberale svensk. Om du på riktigt anser att invandrare är precis lika mycket värda som svenskar, sluta försöka ta min demokrati från mig varenda gång jag säger något som inte är socialistiskt. Som svensk medborgare är jag ganska trött på att påminnas om mitt ursprung varenda gång jag delar fakta om ekonomi. Och det är ganska sjukt att samma vänster som ropar rasism när man inte kan uttala en invandrares namn korrekt ser inga problem med att rasifiera skiten ur det politiskt och säga att du får inte tycka vissa saker för att om du är invandrare så ska du rösta åt ett håll och inte det andra. Nej, tyvärr ser jag bara en härskarteknik där. Så ha det i åtanke och förhoppningsvis kanske vi kan få lite mångfald på riktigt i Sverige i slutändan. Med vänliga hälsningar, många arga blattar och många fler än vad du tror. Det jag har försökt förklara i